Klockan är strax 12, fredagen den 15 december, år 2017. Det här är Bergslagsvägen mot Blackebergsmodellen. Till höger ser vi gamla Vattenfallhuset som är studentbostäder med det. Snön har kommit och gått. Vi har lite snö här. Här borta på andra sidan ser vi reklamskylt för, vad står det? BSAB, loftet. Försäljning pågår, det är väl något nybygge här intill, bostäder. Här på andra sidan har vi Blackebergs bollplan. Ja, kör man rakt fram så kommer man till Vällingby. Svänger man till vänster så kommer man upp till Blackeberg och Råcksta begravningsplats och till höger Råcksta. Ja, där har vi gamla Vattenfallshuset. På det lilla huset, nej, var det det lilla? Eller var det här i mitten? Jo, det var här i mitten så var 90,5 sena placerad från 86-87 fram till 94, då vi flyttade till Vällingby. Och här på den här bensinstationen fanns det en grill förut som de har tagit bort, som är öppet dygnet runt. Hit brukar vi gå och äta på nätterna. Under nattsändningen. Ja, det är det här nybygget det var reklam för. Jaha, det var himla liv om det här nybygget, om det skulle bli av eller inte. Nu har de tagit bort en massa skog här för att bygga bostäder igen. Jag undrar hur länge den här skogen som finns här. Skogsbrinnen får vara kvar. En tidsfråga. Jag vet inte om jag... Det här ser väl inte så vackert ut. Det är bättre om de bygger ett par rejäla skyskrapor på ett par hundra våningar än att de tar bort alla grönområden. Där är tunnelbanan som sveper förbi mot Hässelby, Vällingby, tunnelbanebron. Här stannar nattbussen. Man säger 100 buss 198. Hållplatsen heter Björnssongatan. Fast det är Bergslagsvägen vi ser här nu. Det här var den här farbrorn med moppen som man ser köra omkring här i Bromma Vällingby. Och det här är ju Blackebergsmodellen. Det måste väl vara en 3-4 plusgrader just nu. Det är inte så kallt men det är fuktigt på luften.
Här ser vi bensinpriserna den 15 december år 2017. Årets viktigaste fika. Här i Sverige går byggena fort. När jag gick förbi här för en månad sedan, då hade de väl knappast hunnit på första våningen. Nu är de på 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Åttonde våningen. Vad heter det? Vällingeby. Det är ett roligt namn. Här blir det alldeles strax stopp. Det är inspelat mitt på dagen vid 12-snåret i Blackeberg, gränsen mot Vällingby, Blackebergsrondellen. Det är fredag då, klockan 12, den 15 december 2017. Klart slut.